Nej, kusten. Nej, inte du! Hallå! Vänta! Han låste. Försvin! Försvin! Försvin, varför det? För att jag vill det, kanske. Inte försvinner jag från oss. En liten godbit som du. Det var ingen godbit, det är ganska äcklig. Jag brukar äta fotsvamp och göra kantarspänn. Vad sött! Det är inte alls sött, det är jätteäckligt. Vad snälla på nu? Nej, det tänker jag inte. Jo, snälla. Öppna då, annars spränger jag dörren. Nej, gör inte det. Öppna då. Aldrig! Då så. Ett, två, tre! Öppna väl! Vad är det för oväsen? Spränger de i alla fall? Hon försöker våldta mig! Vem? Hon! Vem är det där? Skitsamma, jag måste gömma mig igen. Äntligen!